She does it by beating Monaco, the defending champion here in Boston. Du, innan den här turneringen, fanns det någonstans i huvudet att det kan gå? Jag tänkte verkligen inte så långt, utan jag tyckte att jag hade en rätt så tuff första uppgift redan och var lite småspänd inför den. Så jag tänkte verkligen inte på att det skulle gå till final och stå här som slutsegrare. Det är kanske därför jag gör det också. Att det händer just i Båstad, din första WTA, vad betyder det? Det betyder ju allt. Det är verkligen det jag jobbar för hela min karriär egentligen. Och nästan fullsatta läktare idag, helt fantastiskt. Du tackade bland annat dina tränare, Mattias Arvidsson och gänget där borta. Jag antar att det är med dem du ska fira ikväll. Ja. Mattias betyder så mycket. Jag tror det är svårt att beskriva det också. Han stöttar mig i vått och torrt. Och känns som att vi blir bara bättre och bättre tillsammans. Och samma sak med Erik Ullsten som tror på mig egentligen. Menar det går dåligt, och det är precis sådana människor som betyder så mycket en dag som denna. Jag tyckte det var en rätt så välspelad final. Jag fick väl ingen toppen start direkt, men jag kämpade mig tillbaka och vinner ändå ett rätt stadigt första set. Andra setet är väldigt jämnt och det var några bollar hit och dit. Jag står som segrare till slut, det är helt fantastiskt. Vad tänker du när det setet går till tiebreak? Men jag tyckte ändå att jag hade bra chans att stänga matchen i två set. Och jag försökte bara tänka att det är hon som ska spela bra och jag har första set och luta mig tillbaka på. Så att jag verkligen bara fortsatt vara aggressiv, och det gick ju vägen. Vad betyder segern mer, tror du, sportsligt, förutom en massa rankingpoäng nu för dig framöver? En riktig confidence boost, och jag har en titel, det är verkligen helt fantastiskt. Jag ska bara fira och jag ska njuta allt det går. Stort grattis. Tack så jättemycket.